Då hälsar jag jättemycket välkomna till den här, jag tror jag sa förra gången, jag tror det är 7:e inspirationsföreläsningen, men jag har faktiskt ingen aning om hur många vi har träffat. Vi har träffat ganska många personer i vårt i det politiska arbete om vården. Och idag så har, tycker jag att det är väldigt roligt att få välkomna dig, Tore. Säger du J. Larsson? Ja, jag skriver det i alla fall. Du skriver det. Det är så att jag har en gång läst en utbildning i patientsäkerhet på KTH, och då var du en av föreläsarna där, och jag tyckte att det var så spännande att höra dina perspektiv på vården, och nu ska du delge oss dem. Men jag tänkte att du får börja med att berätta lite grann om dig själv. Vem är du och vad håller du på med? Ja, det är mycket det. Jag är en gammal arbetsmiljöforskare från den tiden då Sverige var bäst i världen på att bygga god arbetsmiljö. Det är vi nu inte längre, vilket ju ni vet. Men jag har hållit på med forskning mer än 35 år. Jag har en grundutbildning i socialantropologi, sociologi och statistik. Så jag är en samhällsvetare. Men jag förstod tidigt att ska det hända något så måste man vara på den tekniska fakulteten. För det är ju ingenjörerna som bygger samhället, inte vi samhällsvetare. Vi samhällsvetare håller mest på med att tala om vad det är för fel på samhället. Och så hoppas vi att ingenjörerna ska göra något åt det. Okay. Jag befinner mig sedan 10 år tillbaka i Sverige. Jag bodde i Australien och jobbade på ett stort universitet som heter Monash University under 90-talet när vi ställde till det här i Sverige. Men från 2002 så är jag tillbaka på en professur på KTH som heter säkerhetsstyrning och personskadeprevention. Och sen 2008 så är jag föreståndare för ett centrum för hälsa och byggande där fokusområdet har varit framtidens livslånga boende. Att jag är intresserad av vård är förstås, förutom de arbetsmiljömässiga aspekterna på det, det faktum att vi kommer i allt väsentligt att vårdas hemma i framtiden. Sjukhusen blir mindre och mindre och vården distribueras. Vi ska bo, leva och dö hemma. Så då måste vi bygga hus och bostäder som det går att både bo och jobba i. Jag bara innan jag ber dig berätta lite grann om vad du tror om framtidsvård, frågar du, säger att när vi var bäst i världen på arbetsskadeprevention, när var det? Ja, det var väl på 70-talet och fram halva 80-talet. Halva 80-talet. Mm. Sen hände det någonting. Ja, sen så tyckte man ju att vi kunde allt och hade löst alla problem, så då la man ju ner vårt nationella institut. Och det var ett gammalt beslut, det var ju inte den borgerliga regeringen, de höll ju bara i skaftet. Men det var ett gammalt beslut från tidigare. Mm. Om vi kommer in på det här med vård. Vi har i vårt arbete försökt titta inte allt för långt fram men inte heller för nära. Så vi har tagit sikte någonstans kring 2025. Om du får drömma verkligen, får tänka vilka viktiga, du kanske får säga tre stora saker vill du ska ha hänt i vården till 2025. Jag kanske borde börja med att poängtera att eftersom vi ska arbeta längre så hade jag personligen inte tänkt att bara drömma om det här, utan jag hade tänkt jobba med det också. Okay. Vi ska ju jobba tills vi är mer än 70. Jag håller på att gå i pension, fast det kommer nog att ta tid. Alltså. Okay. Och det allra som viktigaste förstås med den demografiska profil som vi kommer att ha är att vi får ordning på vårdsystemen. Och det allra viktigaste är förmodligen att vi får ett modernt industrialiserat vårdsystem. Ett system där man håller reda på det man gör. Man håller reda på alla patienter. Att systemet måste vara integrerat, akut, kronisk, hem, primär. All vård måste hänga ihop. Och det är ju inte så konstigt att få saker och ting att hänga ihop när man är, till exempel om man är ett transportföretag. Det skulle ju se ut om transportföretag inte höll reda på sina passagerare. Jag brukar jämföra vården med, tänk om vården sköttes som ett flygbolag.
då skulle det bli ordning och reda. Eller omvänt, tänk om man hade låtit landstinget sköta flyget. Då hade det inte blivit någon flygindustri. Jag tror att det är det allra viktigaste. Det allra viktigaste är att vi får ett system där vårdprocesserna och vårdkedjorna är integrerade och hänger ihop. Det kommer att bli väldigt viktigt. Men det är förstås någon slags kulturrevolution om man skulle bedriva det. Jag tänkte att jag skulle försöka mig på det. Mm, vad ska du göra då? Ja, vi är med i ett stort konsortium av europeiska universitet och stora företag som tänker inrätta nästa Knowledge and Innovation Community med EU-finansiering under temat Healthy Living and Active Aging. Mm-hmm. Och där kommer nog huvudnumret att bli, ja, nu pratar vi alltid engelska, och det finns ett väldigt fint uttryck för det här, Healthcare Business Reengineering. Man måste alltså se till att det blir ordning och reda i sjukvården. Att vi kommer inte ha råd att bedriva sjukvård på det sätt vi gör, och vi kommer inte ha råd att förlora så mycket som vi gör i sjukvården. Det kommer att vara väldigt stort. Det är den ena stora. Det andra, det är ju det som jag håller på med. Man måste vända på perspektivet när det handlar om segregation av åldersskäl. Vi måste bygga integrerade lokalsamhällen. Vi kan inte segregera av åldersskäl. Vi ska inte bygga några nya institutioner för äldre. Några särskilda boende, ja, det kommer vi inte att göra heller. Och det finns andra länder i Europa som har förstått det också. I Holland bygger man inte heller några. Man bor hemma då? Ja. Och då måste man alltså förändra lokalsamhället. Och det viktigaste där, och det hänger ihop med det första jag sa, det är ju att man ser till att man har vård efter behov, distribuerad efter behov. Så vi måste ha vård i bostadsområden. Det måste finnas där. Och det är inte så konstigt i och för sig. Jag växte ju upp i ett samhälle där mamma kunde ringa efter doktorn om jag blev sjuk. Och då kom doktorn. Jag tänker på jag pratar mycket om jämlik vård, men också om jämlik hälsa kring det, för det hänger ju också ihop, för då kommer ju också måste se olika ut. Bostadsområdena kommer säkert se olika ut, och den socioekonomiska profilen och de människor som lever har olika behov. Jag tror inte i och för sig att det behöver innebära så stora förändringar. Man tittar på det som är normen för hur tillgängligt boende ska se ut, så är det egentligen bara att göra det. Och det är alltså saker och ting som fattas i äldre bostäder i miljonprogrammet till exempel. Men det, i nyproduktion så är det i allt väsentligt så idag att vi redan har en standard som innebär att man kan bedriva nästan vilken som helst vård i en modern lägenhet. Jag tror att de som håller på med Nya Karolinska, när man frågar dem om varför det blir så få rum, säger att det är ju för att undvika risken för infektion till exempel. Och det är ju förmodligen i vissa avseenden mindre farligt att även begå ganska avancerad medicinsk vård i hemmet. Absolut. Jag tänkte nog mest på innehållet kring, men det kan vi hoppa över. Vi tar din tredje punkt också. Ja, min tredje punkt, det var väl... Ska se vad jag tänkte på. Jo, vi måste faktiskt hitta nya system för att finansiera vården. Och jag måste säga att jag har ingen sån här patentlösning på det. Men vi måste förmodligen öka självrisken. Men vi måste hitta på system för att det ska kunna fortsätta vara jämlikt. Och det går inte bara att applicera vanliga marknadsmodeller på det här. För att det här är ju ett system med market failure. Det funkar inte. Jag menar så här, man måste få efter behov. Och jag tror att vi kommer att se nya sorters försäkringar i framtiden. En sak som man måste förmodligen göra, det är att försöka slussa över mer av fastighetskapital till sånt som man kan använda för vård och omsorg. Vi har ju en massa krångliga problem när det gäller bostadsmarknaden, för det har ju byggts för lite. Och det går inte att lösa det bara genom att upphäva hyresregleringen. Det är ju inte lösningen. Vi måste bygga mer, och vi måste bygga mer
måste troligen också hitta nya modeller för hur vi blandar offentligt och privat. Ser du en sån utveckling inom det du jobbar med också, att ni kommer att titta även på den frågan, eller blir det byggandet och det tekniska och någon annan ska sköta kraften och att hitta nya system? Vi måste hitta nya finansieringsmodeller och nya ekonomimodeller. Det måste vi. Men kommer ni att driva det? Ja, det kommer att jobba med det också. Mm. Du, har en annan fråga. När jag har läst dig och lyssnat på dig så har du skrivit ganska skarpt, tycker jag. Jag har nog sett så många andra som har skrivit så skarpt om vårdens kulturer. Och ibland så är det lätt att rita rutor, men det svåraste att få innehållet att ändå ändra sig, för det bor ju i kulturen. Och du har skrivit så här att vården är en av de starkaste subkulturer som finns. Jag tror du har jämfört med militären också. Som något. Kan inte du utveckla det lite? Om man tänker att det finns en speciell sorts roll i alla samhällen där det finns sådana som kan mer och de står närmare Gud och närmare makterna än de andra, och de är präster eller medicinmän eller trollkarlar eller trollpackor, och det. När jag skrev ett kapitel i den här patientsäkerhetsboken så tyckte jag att om man tänker på hur relativt sent den här industrin, den medicinska vårdindustrin, egentligen har kommit till, så är det är ganska logiskt att tänka tillbaka till, så att säga, ursprunget, och att det som man har lyckats hålla kvar inom den medicinska organisationen, det är den otroligt starka hierarkin och den här gudomligheten i den medicinska kompetensen. Man råder alltså över liv och död, och det ger förstås, förutom en massa ansvar, så ger det också en nimbus av att vara gudomlig. Det där finns kvar, och nu förstås är vi ju moderna, så att nu ska man, om man är topp, om man står på toppen av den här stegen, så ska man förstås bara tjäna väldigt mycket mer och vara mycket mera man. För det är väldigt manligt det här. Alla de dyraste och finaste specialiteterna, de är ju till 90% män som har. Men det som kanske är det allra viktigaste i en sån betraktelse, det är ju egentligen att inse att sjukvården är ingen modern verksamhet. Det är ett förindustriellt system. Det är gillen och hantverk och statushierarkier. Det är inte rationellt. Det är egentligen det system i samhället som har varit mest motvilliga att införa moderna arbetsmetoder. Det beror på att man tycker att status och ritual och hierarki är viktigare. Resultat. Vad gör vi åt det då, måste jag fråga. Det låter väldigt, jag känner så igen det, och det är klart, det känner ja, vi igen. Alla som jobbar i vården vet att det är så här. Ja. Jag tror att man måste hitta på nya jobb. Jag tänkte jag skulle försöka få fastighetsbolag att syssla med vård och service. Jag tror man måste bryta upp det här. Jag menar, vi ska bibehålla kontroll över säkerhet och att vi inte behandlar folk fel. Men jag tror att man måste knäppa upp de här hierarkierna som bestämmer att det är vissa saker som man inte får hålla på med. Jag tänkte jag ska försöka övertyga fastighetsföretag att ha folk som är serviceassistenter och som håller på med, istället för hemtjänst så kan man få room service. Vi kan ha portvakter som hjälper till att sköta den elektroniska utrustningen i huset så att bildtelefonerna fungerar. Jag tror att det handlar om att vi ska lätta upp på specialiseringen. Ja. Vi har ju också någon tanke, och jag är ganska övertygad också om att patienten är en viktig spelare i systemet för att bryta upp det här. Alltså den moderna. Ja, du och jag och alla vi andra kommer också att spela roll för systemet, att vi ställer nya krav och så.
Nu har det gått en kvart och vi är ganska noga med att inte dra ut på det för långt det vi gör i webbsändningen. Men vi ska ju fortsätta, så ni som sitter och tittar på det här i efterhand eller sitter just nu och tittar på det, så ser ni att vi kommer ha en jättespännande samtal vidare, för du har väckt i alla fall i mitt huvud och jag vet hos er andra jättemycket tankar som vi kommer att spinna vidare på. Men tack så mycket för den här lilla korta pratstunden, så fortsätter vi i stort sällskap. En applåd tycker jag innan vi går.